Domarna är redo, alla känns redo. Vi kör över. Final 35C och Junior C hopslagen. Vi bjuder in 85. Magnus Hellström och Sari Skoglund. 86, Torbjörn Lundmark. 90, Hampus Adek och Hanna Hellström. 91, Mikael Åberg och Ann-Jeanette Holmström. 92, Magnus Eriksson och Berit Aronsson. 96, Peter Wiberg och Anna-Mira Johansson. Och 97, Johan Hammarstedt och Anneli Hoppauer. Vuxen ser jag så färdiga medan vi kör musik. På låter hemma hittar jag i brån en gammal resegrammofon. Och det låg 78 hån som jag blåste därifrån. Och som en glad orkan snurrade en vår veteran. Applåder!